god afton. Den svenska televisionen förändras nu för varje månad som går. Jag ännu märks det väl inte särskilt mycket utåt förstås. Men utredningar kommer och går och beslut fattas om televisionens framtid. Att de båda gamla trotjänarna kanal 1 och kanal 2 kommer att försvinna, ja det vet vi väl nu. TV-bolagets egen styrelse har fastnat för ett förslag. Nämligen att ersätta de här båda kanalerna med en gjord bara i Stockholm och den andra, den så kallade rikskanalen, gjord av våra olika distrikt ute i landet. Och det är just det förslaget vi ska diskutera här i öppen ruta ikväll. Hur påverkar det tv-tittarna och blir det bättre program utav det? I studion här i Örebro sitter Åke Lundqvist, ledarskribent på Dagens Nyheter, som har tyckt till i sin tidning om de här frågorna. Ingrid Edström är programchef på TV2 och har dessutom lett en utredning om ett helt annat förslag. Olof Hansson är chef för TV2 och har dessutom suttit med i den så kallade massmediautredningen. Det intressanta är att de här båda sista, de sitter bara några meter från varandra i samma rum i det dagliga kneget men har helt olika uppfattningar om klokheten i det här förslaget. Och vi ska återkomma till den saken. Vad kommer då Stockholmskanalen och Rikskanalen att innehålla? Hur ser de på varandra? Bonnakanalen fnyser stockholmarna. Trender och rassel säger distriktskanalens förespråkare om sin blivande konkurrent. Vi har bett Peter Flack att göra sin version av framtidens båda kanaler. Det är faktiskt skönt att få sjunka ner så här framför tvn och titta. Jag ska se vad man ska se på ikväll. Alltså, vi har ju... jag ska välja den här nya Stockholmskanalen. Alltså. Där är ni och här är jag. God afton världen och känner varmt välkomna till nyhetsmagasinet Gnissel i direktsändning från Studio 14. Ja hörni, om jag verkar lite anfådd så beror det helt enkelt på att jag faktiskt är det också, för jag kommer direkt från världspremiären på Björns och Bennys nya musical Kyss. En magnifik, fantastisk, underbar föreställning var det väl knappast, men alla var ju där, förstår ni. Jag träffade ju både Aje och Noppe och Totte och Husse och Botte och Tutte och Motte och Misse och Moje och allt vad de nu heter. Och så drog vi ner hela gänget till Café Opera för att dricka lite champagne. Och det var då, när vi passerade kön, de där som väntar på att få komma in, som Jakob Galaxen Dahlin sa så träffande till Sixten Herrgård, att här känner man verkligen storstadens puls. Nu ska vi ägna oss lite åt krisen i Mellanöstern. Och, nej... Förlåt mig, det ska vi inte alls det. Vi ska påminna er om Jan Karlssons nya serie som börjar här i vår kanal imorgon kväll. Den heter Världen sedd i vitögat från Business Class. Gästartister är Anders Wall och PG Gyllenhammar. Det har hettat till på Nordirland igen, det vet ni kanske om. Det hände samma kväll som Frank Sinatra hade sin bejublade konsert på Royal Albert Hall i London. Jag hade förmånen att själv få vara där och titta på och slapp eländet i Belfast, och det var ju skönt. Men det hettar till ibland, som sagt, i alla fall. Och det gör det i ishockeyn också. Djurgården har slagit AIK ikväll med 5-4. Vi har gjort så här. Vi har kidnappat matchhjälten. Han sitter med förbundna ögon i en taxi på väg hit till studion. Inte det skojigt så säg. Hörrni, mål är ju inte bara ishockey. Vi ska tala lite om vår nya matlagningsserie Pit in the Pot, eller Goody Goody, som hovtraktören Werner Fögli så träffande har fått till det. Ikväll ska vi lära oss att flambera vaktelbröst, och det tycker jag ska bli riktigt spännande. Men först ska vi se om det har hänt något nytt i det hungerskatastrof drabbade Västra Sahara. Nej, det har det faktiskt inte gjort, men vi ska väl inte behöva svälta för det. Det finns ju någonting som heter andlig kost också, och Loa Falkman är också på väg hit. Vi ska se en snutt från hans senaste videotape. Och så har Harry Schein ringt hit och undrat om vi har något väder. Hej Harry, visst har vi väder. Lite lätt duggregn har vi över Wimbledon, men solen lyser varm och stark över hela Disneyland. Hör ni kvällen i övrigt här då, ja. Hästar på Solvalla förstås, joker, bingo, lotto, tips och högsta vinsten i penninglotteriet. Vi har skärpt licenskontroll och vi har en ny SIFO-mätning. Säg inte att vi svenskar inte är ett spelande folk, va? Ja, Olof Palme, han har idag gjort ett nytt viktigt utspel i valrörelsen. Det hinner vi inte med, därför att vi ska bjuda er på vinprovning. Titta på det, eller smaka på det, eller byt kanal. Ja, det här med att byta kanal, det kanske är en ganska bra idé i alla fall. För det där förstod jag inte så mycket, men
Det finns ju en rikskanal här. Men de har nyheter också. Där, ja. Välkomna till Trassel. Ja, syns jag. Och hörs det? Jag vet att jag har den här mikrofon, vet du, men hörs, går det... Ja, alla tider. Ja, god afton då. Och ni som vill titta på det här, ni kan sätta er ner nu i lugn och ro. Och ni som inte har betalat licensen, ni får inte titta på det här. Ni får inte se. Nej, utom du, Folke. För du var med och bar de här släddar förut, så du får vara med och titta på det här. Då börjar vi nu. Välkomna till det här nyhetsmagasinet Trassel i direktsändning från våra nya studio. Ja, nu kan vi inte vara där inne för att det är uthyrt ikväll. För det är Kumla kvinnliga brottarklubb och de har silsexa. Och jag tror det är trevligt. Men då är vi här ute i alla fall istället. Det blir friluft i alla fall. Ja, vi börjar med nyheter. Herman Erikssons ko kalvade igår. Det gick bra. Mor och dotter befinner sig efter omständigheterna väl. Hon ska hitta Majros, säger fru Eriksson. Nu kommer vi till Lillbabs. Hennes bil stannade till nere hos Göstas i Nygöre häromdagen här för att hon hade fått sån här punktering. Ja, Gösta hjälpte att byta ring och fick en gratisbiljett till Lillbabs show 1976. Ja, för det var faktiskt så länge sedan det hände. Vi har inte så mycket nytt. Vi skulle ha haft några telegram här också, men nu, det går inte. De drog in postkontoret förra hösten och ja, vi har fått nytt postnummer i alla fall. Det hann de med och det ska vi återkomma till. Ja... Måste jag hålla på med det heller? Ja. Igår avtäckte vi en byst. Det var framför hembygdsgården. Den föreställer lantbruksnämndens förra ordförande, agronom Evald Svenning. Inskriptionen på bysten löd rest 1984. Men det stod inte vart den här tagit vägen. Så ska jag också påminna om att imorgon i den här kanalen då blir det mannekänguppvisning. Jajamän, då blir det Maj-Lis, det är hon som sitter i kassan hos Konsum. Och så är det Inga Märta, det är hennes väninna, hon som kör taxi. Och då visar de det alpina höstmoden 1984. Så. Herman Erikssons kokalva igår. Och det har vi haft förut, ja. Ja, då ska vi se sport. Skytteresultat. Bror min sköt 2 älgkor och in kalv bortåt mossen. Det var i söndags. Och det är inte så illa pinkat med tanke på att han har licens på bara ett djur där. Ja, så ska vi ta om vår nya matlagningsserie. Mysigt med mos. Mm. Vi har kommit fram till äpplen. Och ja, för er som bor i större städer så är det såna här små röda, vet ni, som hänger på en pinne i träna. Ja, det hänger ett där borta. Om du svänger runt den där kameran så hänger det ett äpple. Jävlar, det ramlar ner. Ja, då är det inga äpple längre, då är det fallfrukt. Vädret. Det regnade igår när vi skulle ha haft sol egentligen. Och det börjar bli bra torrt nu, så det skulle nog inte skada med en skur heller. Ja, nu vet jag inte riktigt hur vi ska göra. Tyst! Hör ni? Det var en bil som stannade. Vänta, så ska jag gå och titta. Det kan vara något nytt. Vänta då. Lillbabs är tillbaka hos Gösta i Nygärde. Nu får ni titta på vad fan ni vill. Titta på grepen så länge. Eller byt kanal. Ja, där lyckas vi väl befästa alla fördomarna som vi har om varandra i det här förslaget. Men, och du har ju i din tidning tagit upp det här i en ledare. Och tror tydligen inte riktigt att det kommer att bli på det här viset. Vad säger du om det här förslaget? Nej, det blir naturligtvis inte på det där viset. Överhuvudtaget så är jag skeptisk mot tanken att dela in i en Stockholms och en rikskanal. Om man vill ge kanalerna skilda profiler, det är ju så att säga vitsen med det här att de blir så olika. Då menar jag att då måste man ge dem någon slags olika bevakningsuppdrag. Som, ungefär som radiokanalerna har en för lätt musik och en för seriös musik, en för pratprogram och sådär. Men att tänka sig att bara för att ett är mer distriktsbaserat och ett är Stockholmsbaserat, det skulle bli olika karaktär på programmen. Det tror jag inte alls på. Det bygger på en felaktig föreställning om att stad och land är så olika här i Sverige. Jag tror att det kan också vara en viss spänning ändå som kan vara till nytta för tittarna. Ja. När vi fick två kanaler så startade den nya kanalen, alltså TV2, med stora ambitioner att göra någonting annat än TV1. Det var ju ganska spännande journalistik och TV där i början. Mycket debatter, mycket samhällsbevakning. Men vad de upptäckte med tiden var att hur de än ansträngde sig och hur bra de här programmen var så fick de aldrig mer än en 25-30% av publiken, och de stod inte ut med det där eftersom de ville ha lika mycket publik som TV1. Och sen så var utvecklingen att de har mer och mer kommit att närma sig. Konkurrensen har så här drivit de två kanalerna att bli mer och mer lika. Du tror att det kommer att bli samma sak nu? Jag kan inte förstå att man bara gör den uppdelningen att en är en distriktskanal och en Stockholmskanal, så träder samma mekanismer in. Dessutom
är det ju så att någon bonnakanal är det ju inte alls fråga om den här rikskanalen. Därför att dess ledning ska ligga i Stockholm, är det tänkt, precis som Stockholmskanalens. Och i Stockholm ska också rikskanalens stora nyhetsredaktion ligga. Där kommer väl också folk sitta som köper in samma amerikanska eller anglosaxiska serier som sänds i Stockholmskanalen. Och av de olika distrikten så svarar idag Göteborg och Malmö, alltså de två storstäderna utanför Stockholm, för kanske 60% eller så av distriktens program. Och jag menar, med en distriktskanal där dessutom ett Stockholms distrikt kommer till, så kommer de här tre distrikterna svara för, vad vet jag, 70-75% av det som görs. Så att det blir inte heller någon föreställning om att en kanal är så där jämnt spridd över hela landet. Den är missvisande. Håller du med om det här, Olof? Du är ju förespråkare för det här förslaget. Nej, det gör jag naturligtvis inte. Man måste komma ihåg bakgrunden, varför vi vill ändra den nuvarande organisationen. Det är riktigt att kanalerna hade en starkare skillnad i profil i början. Och det är riktigt att konkurrensen delvis har varit en orsak till att kanalerna har närmat sig varandra. Men en väldigt stark faktor har ju också varit att distriktens andel av kanalernas utbud har ökat under 70-talet mycket, mycket kraftigt. Och det tycker du är bra? Jag tycker att det är bra, givetvis. Jag skulle till och med kunna tänka mig ett steg till, men det blir väldigt svårt att hantera detta och samtidigt driva någon profilering, därför att distrikten har ju en betydande självständighet när det gäller programutbudet. Och vad menar du med ett steg till? Ja, man kan naturligtvis tänka sig att distriktens andel blir ytterligare något större på sikt. Det är väl inget omöjligt i sig. Men då passar inte den här modellen längre. Mm. Som jag ser så öppnar ju det här möjligheten alltså för de distrikten att kunna bevaka sitt eget område på ett helt annat sätt och sända ut det inom det egna området, blir verkligen regionala. Men Ingrid, är det en så tokig tanke det? Nej. Har vi råd att ha regionala sändningar över hela landet, då är det ju en fin tanke. Men det tror jag inte, det kommer dröja innan vi har råd att ha det i större utsträckning än vi har idag. Och det garanterar ju inte heller den här modellen att det kommer att bli regionala sändningar. Det finns ingenting som säger det. Jag tycker alltså, precis som Åke, att det är en fel utgångspunkt att dela upp programmen efter den geografiska tillhörigheten. Jag tycker att om man ska ändra det nuvarande systemet och inte försöka storstäda i det så att det fungerar på ett effektivt sätt med de proportioner av program från distrikten och Stockholm som är idag, då tycker jag man ska alltså dela det efter helt andra kriterier. Dela det så att det får någon som helst struktur och får en betydelse för publiken. Och det får det här inte, menar du? Nej. Nej, det tror jag inte det kommer att få. Men kan det inte innebära en vitalisering ändå av vårt eget företag att det ändå uppstår en konkurrens ändå mellan de här kanalerna som kan leda någonstans till? Vi har ju idag ingen konkurrens egentligen mellan ettan och tvåan. Är inte det positivt i sig själv, tror du? Ja, jag tror mycket mer på konkurrensen mellan produktionsledet än på konkurrensen mellan de utsändande kanalerna. Jag tycker det är en sorts konstruktion som vi har, som det visar sig inte har fungerat. Men däremot att tävla om, att ha möjlighet att tävla på lika villkor om att komma fram till sändning med sina produkter, var än i landet man gör dem och vem som än har förslagen och idéerna, det tycker jag är viktigare. Jag delar inte uppfattningen att det inte råder konkurrens mellan ettan och tvåan. Tvärtom, det råder en lika klar konkurrens som på många andra områden här i världen. Men vi har en klar konkurrens på nyhetssidan. Vi har en klar konkurrens när det gäller inköp. Vi har också en konkurrens när det gäller att så snabbt som möjligt tillgodogöra oss de nya tekniska landvinningarna. Att ha en så effektiv administrativ apparat som möjligt. Därför att när vi kan vara effektiva administrativt, när vi kan utnyttja tekniken effektivt, så får vi mera pengar att göra de program vi vill göra. Det är ingen tvekan om att det råder konkurrens. Men
40% av sektorn är ju undantagen mer eller mindre från konkurrens, därför att vi påverkar inte distrikten på det sättet. Med den här nya modellen så får man en mycket renare konkurrens mellan de två kanalerna. Du menar en större styrning utav distrikten? Ja, det är riktigt. Distrikten kommer att sannolikt förlora något mera, något i självständighet, men samtidigt så kommer distrikten, och det är det fina med det, att få ett helt annat inflytande än idag över sin egen kanal och sitt eget programutbud. Distrikten kommer att få ett ökat inflytande över programutbudet, det är ingen tvekan om det. Men, ja. Men den konkurrensen du målar upp, det är ju, det är klart att vi alla försöker, vi som jobbar inom tv, att vara så bra som möjligt, att ta vara på resurserna så bra som möjligt, att komma så långt som möjligt med våra program, att nå ut, men i det ligger ju inte hela tiden att vi försöker vara duktigare än den andra. Vi försöker vara så duktiga som möjligt. Men det är väl ytterst sällan man tänker på att man ska vara duktigare än den andra. Det tycker jag är lite småskuren form av konkurrens. Jag trodde att, ja, men har du ingenting att jämföra dig med, hur vet du då om du är duktig eller inte? Men det är ju så också, vi måste ju ändå samordna våra olika kanaler. Det vet vi mycket väl att tvåan har tagit över fredagskvällarna och ettan har tagit över lördagskvällarna. Ja, det är en deal som är ett resultat av att vi kanske inte har möjligheter att konkurrera på de här dyra områdena varje kväll. Det är nej, det är väl därför lite tveksamt tycker jag, om det verkligen är full konkurrens på det sättet. Har vi verkligen råd med full konkurrens i det här landet? Ja, det är klart att vi har råd med det, men vi får konkurrera på de villkor som finns. Du Ingrid, du utredde ju förslaget av det vi kallade för publik-tv. Alltså tanken att man skulle skapa en servicekanal i ena kanalen som skulle sända lite allvarligare gods under en stor del av dagen. Medan den andra kanalen enbart skulle ägna sig åt underhållning. Mm. Vi har lekt lite grann med den här tanken hur de olika kanalerna skulle bli. Vad för slags program skulle komma att hamna mitt emot varandra på samma tid. Allvar i direkt konkurrens med nöje helt enkelt. Solstrålar. Ja. Apropå sol. Idag har det faktiskt varit den första. 10.00, helikopter påbörjar undersökning och utgår 10.55 på utökad span. Härmar alla fåglar stått på si, så här bär jag mig åt. Så för jag glatt min helt fantastiska förmågan att kunna utföra 1 miljard beräkningar i sekunden. Tanken svindlar. Den här är kapabel till 100 miljoner komputeringar, beräkningar i sekunden. Och vad ska det här leda till? Ja, det ska leda till en... Don't tell me that she's got a cold. Oh, that'd be the last straw. No, but she's run down. Strain's beginning to tell. How come you say that, honey? Well, she hasn't a good word for anybody this morning. Thinks the world's against her. Oh, all right, then. Let's go and see her. Jag vet inte om du tyckte att det var en rättvis bild av hur de här två olika varianterna kan se ut om man ställer mot varandra. Tror förresten att det skulle vara möjligt att göra som du hade tänkt, att man istället för det här förslaget som vi nu diskuterar skulle kunna ha en nöjeskanal som skulle kunna konkurrera med allvarliga saker. Slår inte nöjeskanalen fullständigt ihjäl den andra kanalen? Det tror inte jag alls är nödvändigt, och det upptäckte vi faktiskt när vi arbetade med det här, när vi gjorde provutläggningar, att det behöver det inte göra. Dessutom kan man alltså faktiskt acceptera att en kanal inte når lika höga tittartal som den andra kanalen. Att en kanal ska vara så duktig som möjligt inom sina möjligheter, men inte slå ut den andra eller försöka tävla mot den andra. Ska man dela upp programmen efter något annat kriterium än det vi har idag, att vi ska ha
ett ansvar som är fördelat i två kanaler, då tycker jag det ska vara något som är påtagligt för publiken, som är delat efter någon funktion hos, program, hos programmen och programmens funktion hos publiken. Det är ju så, du vet ju alla att man använder ju televisionen till olika saker. Man vill dels ha reda på saker. Man vill ha reda på hur det är, man vill ha reda på hur vädret är, man vill ha reda på vad som har hänt. Man vill ha reda på hur saker tillverkas och vad det är som händer i olika ställen av landet. Men man vill ju också bli underhållen. Och det tycker jag då är en ganska naturlig uppdelning, att man väljer programmen efter det behov av television man har. Och jag tror absolut på den här servicekanalen som vi har kallat det, eller en bred informativ kanals möjligheter att hävda sig bra mot en nöjeskanal. Vad säger du, Åke? Vilken slags tv skulle du vilja ha då? Jo, jag tror också att det finns en riktig tanke i det här. Visst är det konkurrens idag, det är jag helt enig med Olof Hansen om. Men det är en konkurrens som driver kanalerna att bli lika varandra, eftersom deras uppdrag är detsamma, att spänna över hela fältet. Om man gör två kanaler med olika uppdrag så blir det alltjämt en konkurrens, men en helt annan konkurrens där de försöker naturligtvis göra så bra program och vinna så mycket publik som möjligt, men med helt olika medel. Och det är också därför att den ena kanalen gör nyheter, samhällsdebatt och sådant, den andra gör fiction och underhållning. Och jag är inte alldeles säker på att den här underhållningskanalen så att säga alltid är så överlägsen i förmåga att dra till sig publik. Därför att i en faktakanal har ju alla nyheterna som tillhör de mest attraktiva programmen. Och varför inte sportsändningar och sånt också, som också är så att säga nyheter, faktiska händelser. Så att det tycker jag nog är en öppen fråga hur publikfördelningen blir mellan dem. Men jag tänkte lite grann på det här med, som Olof Hansson sa om distrikten. Det är möjligt att det finns någon så att säga orimlighet i dagens organisation, att distrikten har växt till en så stor del som lever sitt eget liv och inte har något riktigt samband med kanalledningarna i Stockholm. Men det kan man väl då ändra genom att göra en förnuftigare organisation på något vis. Man behöver för den skulle inte göra distrikten till en egen kanal, därför att det betyder bara att distrikten så mister den här väldigt självständiga ställningen som de idag har, att i stort sett göra vilka program de vill, och underordnas en kanalledning i Stockholm. De så att säga, en kanal förs bort från distrikten, den andra Stockholmsledningen blir chef för distrikten. Och då har man löst det. Men det går ju naturligtvis lika bra att i ett annat system göra distrikten mera underordnade kanalledningen, om det är problemet. Bollar vidare till det och lägga till också. I ditt förslag här, eller det som du förespråkar, blir det bättre program för tittaren? Det är ju det handlar om ändå. Ja, det är det handlar om i sista. Jo, vi är övertygade om att det här innebär en betydligt rationellare ordning, en ökad effektivitet. Mera pengar över för program. Mindre pengar till administration, och det leder alltid till bättre program. Men får jag ta upp också, vi har diskuterat naturligtvis egentligen fyra modeller. Den nuvarande med betydande brister. En modifiering av den. Och det går att vidta ett antal åtgärder för att göra den bättre. Men den blir inte tillräckligt bra. Då tycker vi att den här modellen med Stockholm och Rikskanal är den bästa i det här valet. Tror du att det kommer att bli så här nu, eller vad kommer att hända med det här förslaget? Ja, det är svårt att veta. Det här är ju ett förslag som en enhällig radioutredning la fram redan på 70-talet. Den spolades då av olika skäl. De två avgörande argumenten var att distriktens andel är så liten att man inte orkar göra en tillräckligt bra kanal. Det andra argumentet som man kanske inte... det förekom nog ganska öppet också. Det var att kvaliteten på distriktsproduktionerna var lägre, och därför borde man inte samla alla distrikt i en kanal. Båda de här argumenten, i den mån det senare nu överhuvudtaget har varit relevant, existerar ju inte längre. Idag är distrikten kvantitativt på väg mot 40% av allmänproduktionen. Till det kommer de regionala nyheterna, och är det tänkt ett nyhetsprogram. Balansen volymmässigt
är nästan uppnådd. Därutöver så vill jag hävda att det finns idag ingen skillnad när det gäller kvalitet mellan distrikten och Stockholm. Absolut inte. Nu ska det här upp förmodligen i Sveriges Radios styrelse och sen ska det väl bollas över till en parlamentarisk kommitté i riksdagen. Sen ska riksdagen så småningom fatta beslut. När är vi framme vid förändringen i rutan? Avtalet löper ut 1986. Avsikten var att den här organisationsförändringen, vilken den nu blir, skulle vara färdig 86. Om det blir en försening, det vet jag inte. Ingenting tyder väl direkt på det nu. Man kan dock inte genomföra det här över en natt, utan det är, vi har sagt att man behöver 1 till 3 år. Jag tror inte att det tar 3 år, men det tar minst 1 år att genomföra förändringen. Så det blir någon slags politisk kompromiss någonstans här som gör att allt vi sitter och diskuterar nu, det kommer att förändras, det blir någonting mitt emellan. Ja, risken med politiska kompromisser, vi har ju sett ett antal sådana i det förgångna, är ju att det blir varken det ena eller det andra, utan det blir en dålig kompromiss. Mm. Det fruktar vi ju. Vi har så många rädd för samma saker. Ja, många exempel på detta, att man kompromissar bort bra lösningar. Du håller med om det? Kort replik. Får jag säga bara, du talar om att det blir bättre program därför att det blir effektivare administration och sådär. Men kanalledningarnas och tv-ledningens uppgift är ju alltid att göra administrationen så rationell och lite kostsam som möjligt. Det har så att säga inte med vilken modell man väljer för kanaluppdelning. Där måste det finnas en idé om en programpolitisk idé. Det är det som ska vara vitsen med hur man delar kanal. Och den idén saknar jag här, eller den är så vag. Det är alldeles fel. Det är klart att olika modeller fordrar olika typer av administration. Och den modell vi har, den innebär ju en väldigt kraftig slimning utav den administrativa apparaten. Därför att man får betydligt färre kontaktpunkter exempelvis mellan kanalledning och redaktioner och även i övrigt. Nu börjar vi komma in på sådana organisatoriska frågor, hur vi arbetar. Kort replik. Men det som oroar mig när det gäller programkvaliteten och möjligheterna för programmen att utvecklas, det är att när man sprider ansvaret på det här sättet så blir det inte klart redaktionellt ansvar riktigt någonstans. Det blir inte ett ansvar för att utveckla vissa bestämda programområden. Jag tror att vissa områden skulle lida mycket i ett sånt här system och försvagas. Därför att det måste finnas ett väldigt starkt nav omkring vilket programmen produceras. Ett nav av kunskap på både nöjesområde, på teaterområde, på barnområdet, överallt. Varur man hämtar kraften för att göra programmen. Och det tror jag kommer att suddas ut. Alltså det oroar mig. Det begriper jag inte ett ögonblick. Titta på den utläggning av specialuppgifter som finns redan idag. Visst vill Örebro, för att ta ett exempel, utveckla de medicinska programmen på bästa möjliga sätt. Och där är ett nav. Ja, just det. Du kommer att få massor av sådana här nav. Det där stämmer inte. Okej. Tyvärr måste jag avbryta diskussionen. Tiden har gått och vi får säkert anledning att återkomma till de här frågorna flera gånger framöver. Som ni hör så är det inte riktigt klart hur det kommer att bli. Jag bad förra gången om brev till det här programmet och många, väldigt många, har skrivit till oss. De flesta tar upp frågan om reklam-tv. De flesta som skriver, de vill ha reklam-tv helt enkelt. Erik Johansson i Ramsele, han skriver så här: låt svenska folket vara med och bestämma över tv-programmet. Att kosta på en samling byråkrater som sitter och nöter baken för att hitta på i egen sak paragrafer och motigheter är urdumt. Låt reklamen finansiera tv-programmen och lyssna på Medelsvensson någon gång. Fram med kabel-tv och reklam-tv så blir det bättre program. Då blir det värt att betala tv-licensen, skriver 2 missnöjda tjejer. Andra tycker tvärtom. Jag tycker inte vi ska ha reklam-tv. Det skulle inte förbättra våra program. Möjligen skulle de få en mer lyxigare förpackning. Dessutom skulle reklamutgifterna öka kostnaderna för varorna. Det säger Björn Nilsson i Karlstad. Många pensionärer skriver och menar att vi borde satsa mera pengar på att sända under en längre tid av dagen än vad vi gör idag. Istället för att hålla på att ändra omkring i själva kanalerna. Men det finns också andra synpunkter. 2 brev till. Magnus Ros, 16 år från Uppsala, han skriver:
Vad jag främst saknar är program om den vardagliga ekonomin och juridiken, där man tar upp händelser och skeenden som nästan varje individ hamnar i under livets gång. 16 år gammal. Sist ett citat från konstnären Ture Sjölander, som menar att vi aldrig här på TV någonsin har begripit att det här med TV, det handlar om bild och ljud. Ut med journalisterna från TV, skriver han. Om inte kommer vi aldrig att få någon kvalitet på programmen. Vad det handlar om är mer fantasi, kreativ fantasi. Det säger alltså han. Fortsätt att skriva till oss. Adressen hit är öppen ruta, box 15 00 71 Örebro. Jag ska upprepa den adressen. Öppen ruta, box 15 00 701 15 Örebro. Tack för den här gången. Vi återkommer nästa gång en månad, och då ska vi ta upp frågan vad det här med betal-TV är för någonting. God afton.